Nästa nivå av kort kvalitet kommer handla om dokumentation. Det är ganska många olika punkter som vi ska gå igenom. Jag tänkte bara först visa PP Documentor som är någon form av dokumentationsverktyg. Och som där dokumentationstaggarna finns spesade. Och det är de här nere. Vi har redan sett till exempel return, var, froze och param. Men det finns en massa andra taggar också man kan använda i sina kommentarer för att spesa olika saker. Till exempel author, vem är det som har skrivit den här? Oj, vem är det som har skrivit just den här filen? Så. Bortkommenterad kod är en styggelse i sig. I stort sett alltid när vi kommenterar bort kod och när vi kanske vill ha kvar den koden för att kunna titta på den. Det är väl egentligen det. Vi vill inte köra den men jag vill kunna titta på den här koden. Problemet med den här bortkommenterade koden det är att alla som tittar i den här filen måste på något sätt undra varför är den här koden bortkommenterad. Det vill säga att dokumentationssyfte är ganska dåligt. Så släng den metoden ni inte vill ha längre. Och sen innan ni slänger den så har ni gjort en commit in i ett versionshanteringssystem. Eventuellt så namnger ni där just den committen på något speciellt sätt så ni kan komma ihåg att den här koden försvann just där så ni kan återgå till den punkten där den koden fanns. Och sen så kan ni slänga den koden och sen behöver ni inte ha den där koden i er kod. Det är väldigt vanligt att när ni som studenter då och inte just er klass här utan vanligtvis i den här kursen så gör man en release till oss och sen brukar vi få klaga på att ja, men här har du ju massa bortkommenterad kod. Den här raden körs inte. Varför finns den där? Ta bort dem istället så ser koden mycket cleanare ut. Man behöver inte undra på varför är den här bortkommenterad. Det jag tolkar en bortkommenterad metod eller radkod som det är att det kanske är två olika tillstånd som den här programmeraren vill växla mellan. Han kanske vill ha den här ibland och ibland vill han inte ha den. Som i någon form av debuggsyfte. Det är på något sätt man kommenterar bort debugg lika med true eller någonting sånt där. Så undvik bortkommenterad kod. Ska man ha bortkommenterad kod så ska det vara ett kodexempel i en kommentar. Du kan skriva liksom kod upp i en kommentar ovanför en metod till exempel. Så här använder du den här metoden. Du anropar den med de här parametrarna, exempelparametrar och så. Ja. Andra dåliga kommentarer är gamla kommentarer som man ligger kvar i koden som inte längre fyller någon funktion. De har en tendens, sådana här kommentarer, att bli liggande kvar i koden. Jag har tagit bort koden för att jag följer den ovanstående prylen, men jag har kvar kodens kommentarer. Så det står fortfarande där printing user interface eller vad det nu kan stå. Men det finns ingen betydelse av det där längre. Så när kod försvinner som den här kommentaren, när kommentaren inte giltig längre, ta bort den då. För den är otroligt den blir desorienterande att läsa kod som innehåller en massa onödiga kommentarer. Det här är någonting som är specifikt till Daniel 12 som står framför er och undervisar. Det här är någonting som jag måste lära mig. Använd ett språk när ni kommenterar. Och det menar jag alltså inte blanda svenska och engelska totalt, som jag gör. Så när ni ser det i min kod, då vill jag ju ha en pull request sen. Där ni har fixat den kommentaren åt mig, såklart. Använd ett språk, engelska eller svenska eller vad det nu är för någonting i era kommentarer. Det kan ju vara en tanke att faktiskt, nej men jag använder engelska även i kommentarerna då. Alternativt så tycker man att
jag är inte tillräckligt duktig på tyska, så jag kan inte ha tyska kommentarer. Så jag kör väl dem på svenska då. Men då kör vi svenska kommentarer överallt. Mm. Nästa punkt är lite föråldrad, men det kan vara bra sak att tänka på att när vi går igenom koden, vi håller på att skriva saker och ting, så blir man sidetracked. Det vill säga att vi ser saker. Den här biten kod luktar illa. Det här måste jag göra någonting åt. Det här är ett problem. Men jag håller på att lösa något annat problem just nu. Det är ju en av anledningarna till att när ni tittar på mig när jag kodar, att det är lite svårt att hänga med ibland. Det att jag ser massa saker som måste fixas. Och då vill jag gärna fixa dem när jag ändå ser de här. Så ett sätt för mig att kunna koda lite lugnare hade ju varit att istället för att fixa den där grejen också, kanske tappa bort det jag höll på med nyss, är att skriva en to-do. I koden så skriver jag en där har vi den tror jag. En to-do. Kommentar helt enkelt som säger att okej, på den här platsen måste du fixa någonting. Kan vi se. Här har de gjort det. To-do, add an array parameter to count. Whatever. Vad det nu kan vara för någonting. Då kan jag fixa det sen. I Aptana bland annat så skriver man to-do-kommentarer med / to-do, så där tror jag man gör det. Och då kan det dyka upp i liksom i interfacet, i den editor man använder, så dyker upp en to-do-lista. Så man kan bocka av saker och man kan klicka på den och man kan hitta alla to-dos som finns i hela projektet och sånt där. Det är väl inte helt omöjligt att att det finns ett liknande plugin till Sublime. Det kanske Jimmy, du som är kungen av Sublime. Vet. Sublime To Do heter det. Tack så mycket. Det är så gutt av sådana kungar i kursen. Som gör kursen bättre. Mycket cred till Jimmy för att han skriver de där grejerna. Så. Bidrag till kursen betyder det där. Jag är hemskt tacksam och det är vi andra också. To Do, använd det. Oavsett om ni använder den där prylen eller om ni använder det andra, så kan det finnas verktygsstöd för det hela. Man kan också skriva på papper, men det är inte många som vet vad det är för mig. Returvärden är dokumenterade. Vi har pratat om det tidigare. Vi behöver inte prata om det. Parametrar är dokumenterade. Vi har pratat om det tidigare. Det handlar ju mycket om det här med typinformationen som saknas i PUP. Undantag som kastas är dokumenterade. Vi hade den där froze. Medlemsvariabler är dokumenterade. Vi hade var. Här va? Vad är det för typ egentligen att ha den sån där? Denna där. Okej. De där prylarna tillsammans hade ju med POP-doc att göra. Nu ska vi försöka återgå till den. Om man följer den där standarden med att-tecken och allt vad de här taggarna hette, då kan vi faktiskt köra vår källkod genom en dokumentationsprogram som sen skapar HTML-filer för just vår källkod. Nu har nog inte jag gjort det någon gång i just PHP. Jag bara har gjort det i Java. Java doc som är i stort sett samma sak. Men jag vet att jag tror att Emil har gjort det. Han är med idag. Så vi kanske kan fråga honom. Kanske var jag som tvingade honom göra det förresten. Så är det. Men man kan generera utvecklad dokumentation från ens kod direkt om vi följer den här standarden. Och det är ju trevligt. Yes. Jone undrar, hur kommenterar man en metod som kastar exceptions? Och det är alltså froze som vi hade här någonstans. Den. At froze. Så då talar man om här. Invalid exception. Så man talar om vilken typ av exception det är som kastas också. Så
Sen kommer vi till det här svår kod att dokumentera. Oh, svår. Ett ganska relativt begrepp. Vad som är svårt för mig kanske inte så svårt för er och tvärtom, va? Så har man ett gäng med rader med kod och på något sätt de raderna kod börjar bli lite extra krångligt. Jag tänkte att vi kunde ta upp den där. Då hade vi inte en vy. Här hade vi någon bit av bitkod med lite procent modulo-operator delat med och sådana där saker. Den där koden kanske hade varit bra att ha lite upp med. Ja, men titta, det har vi där uppe. Så. Tydligen har jag varit duktig där och säger att ja, men det här är i alla fall vad funktionen gör. Men ni ser att jag är inte så mycket så här att jag skriver en kommentar ovanför for each-loopen som säger går igenom alla färgerna i färger. Eller någonting sånt där. Alltså jag försöker att undvika den typen av kommentarer som är alltså det står under vad det gör, va? Utan egentligen så är jag intresserad av vad håller den här metoden på med? Ja, den skapar en tvådimensionell palett ifrån en endimensionell array. Det är det som kanske är svåra att göra. Sen kanske man skulle tala om att ja, men det här handlar om pixlar. Det hade nog kunnat vara bra, va? Pixels säger jag i alla fall där. Jag skulle inte säga att det här var ett exempel på bra dokumentation, men ni är med på vad jag menar. Svår kod, eller det ni upplever är svår kod, dokumenterar ni. Sen kan det vara så här att ni känner er ovana som programmerare och vill ha en översättning av koden. Då tycker inte jag man ska skämmas för att man vill ha det. Utan när jag kommer och klagar på, går igenom alla färger i färgerna, eller vad det nu är för någonting ni har kommenterat den koden med, då säger ni till det. Säger ni det till mig eller till Emil att ja, men det är för att stödja mig som programmerare. Jag behöver det här. Är ni med? Vi ska inte skämmas. Eller jag kanske ska. Ja, utvecklar dokumentation. Pratade om att man kunde generera utvecklar dokumentation, men det kan också vara sådana saker som vilka klasser finns med i den här applikationen? Det där klassdiagrammet som vi hade över alla med olika färger för view och model och controller och sånt fint skulle vi kunna ha med som utvecklar dokumentation. Använda dokumentation, till exempel installationsanvisningar. Hur installerar jag den här applikationen så det blir säkert? Hur ska jag ändra rättigheterna på loggningsfilen? Till exempel. Det är ju också något som är viktigt. Jag tänker där. Båda de här två sakerna är ju rätt vanligt att man lägger på GitHub numera. Vi skapar någon form av markdown-sidor och vi kanske till och med har någon hel wiki till applikationen. Och det tycker jag att ni kan börja fundera kring de tankarna redan nu. För att det kanske inte är så otroligt giltigt i just labben. Lab 2 är det vi pratar om, lab 2 3. Kanske inte så otroligt viktigt att ha alla de här delarna, men i projektet sen. För där skapar ni ett projekt och det kanske är någon annan som ska installera det här. Hej! Kan man skapa en readme-fil och sen förklara allting där? Kan man skapa en readme-fil och förklara allting där? Ja, precis. Och tittar vi på GitHub. Det får bli med när det frågar om det ska skapas någon när man lägger upp en repository. Mm, precis. Och jag tänkte att vi kanske hade någon sån här. Hade vi inte någon? PP Analyzer. Och titta GitHub. Här har han installation. Så här gör du. Så här kan du använda den. Det är lite sånt information som finns till just den här grejen där som tydligen jag var intresserad av. Jag tror också att på många nu fanns det nog inte på det här projektet, men jag tror att det, man kan ha en wiki ansluten till det. Ute till höger här. Jag är inte riktigt säker på hur det funkar. Men det är rätt bra med den här dokumentationen. Det ökar kvaliteten hos koden för andra användare. Både de som tänker köra applikationen och de som tänker fortsätta att utveckla den har större chans att lyckas med det. Och när vi fortfarande hade PUP 2-kursen förra året så kom vi fram till att en av de största skillnaderna mellan bra och dåliga ramverk är
hur bra dokumentationen är. Ju mer dokumentation, ju bättre ramverk i stort sett uppfattar vi det som utvecklare. Och vi som utvecklare så vill vi kunna komma in i ramverket snabbt. Yes. Jag hoppas att ni tyckte att någorlunda att de här sakerna är viktiga. Dokumentation kanske inte är det sexigaste inom programmering, utan det är typsäkerhet. Så. Men dokumentation är viktigt. Jag tenderar att dokumentera ganska lite och försöker få koden så talande som möjligt istället. Yes, då tror jag ni har kött på benen inför den andra laborationen. Och vi ska bara fundera på hur vi ska få en varukorg som innehåller en summa av alla dessa delar. Av alla produkter som ligger i. Så när jag köper en produkt så får jag en radsumma här. Då kan vi titta först på hur det går till. Där har vi den. Cart är det ju. I vår cart så vill jag generera HTML utifrån min modell. Så jag har en model cart som kommer in i den här. Och den har jag skickat med i konstruktorn in till min vy som genererar den där. Jag hade ju kunnat generera den här summan. Jag ska faktiskt göra det här nu. Jag hade kunnat generera den här i. Så vi skulle kunna skriva så här. Sum lika med 0. Plus lika med en radlinje då. Och sedan så skulle vi kunna trycka ut sum här nere. Lite sådär småfult. Så har vi en summa där. Det gick ju snabbt. Var det en bra lösning? Med tanke på det vi pratade om igår. Det gick snabbt. Då tar vi en handuppräckning. Var det en bra lösning? Alla som tycker det räcker upp en hand. En, två, tre. Alltså som nybörjare så tycker jag ju det är bra. Jag menar, det är ju svårt att tänka på alla de här grejerna direkt. Och... Mm. Som nybörjare så känns det som en bra lösning i alla fall. Mm. På distans. Någon som tycker att det var en bra lösning. Då undrar jag såklart, alla ni andra då. Varför tyckte ni inte var en bra lösning? För att det gick fort. Det är för bra för att vara sant. Vi är ju elite coders, så vad ska ni vänta? Nej, ärligt talat så Jona säger någonting här då. Enligt Grasp säger Jona. Vad var Grasp för någonting? Jag nämnde det här häromdagen, men så berättade aldrig vad det var för någonting, va? Ett gäng med monster. Ja, men enligt MVC så känns det här inte riktigt rätt i magtrakten. För att summera de där produkternas pris. Att vi gör det på det här sättet är ju någon form av regel egentligen. Om jag nu ska räkna ut någon form av rabatter på de här. Det kanske är så att har jag köpt för mer än 500 kronor. Så får jag rabatter på äpplena. Whatever. Det kanske finns andra regler jag vill lägga på det här också. Så att summera de här grejerna kanske hade varit bättre att låta någonstans i modellen då, som handlar om våra regler. För att varför summerade jag inte radsumman också här då? Alltså det vill säga att här är ju, ber jag om radsumman.
alla mina tomater på en rad, vad kostar de tillsammans? Då hade jag kunnat, jag har ju amount och jag har kostnaden där i SEK, så jag hade kunnat faktiskt visualisera det här nu genom att räkna ut det också. Men den där uträkningen anser jag vara en modellregel. Det kanske är så att vi skulle vilja ha öresavrundning och sådana här konstiga saker. Det finns ju kanske regler kring det. Så att göra den här summeringen i den här känns lite tveksamt. Och jag hade istället bett vår kart att göra det. För det är den som är den som har all information som krävs för att utföra uppgiften. Hur vet jag det då? Jo. Jag tittar på förra föreläsningen. Och förra föreläsningen kanske är. Vi hade vår kart. Den har ju alla product lines. Så den vet alla produkterna som jag har köpt och hur många av dem det är. Så den är den som har all information som krävs göra. Min produkt kan inte göra det, för jag vet inte hur många produkter och vilka andra produkter det finns. En enda product line kan inte göra det, för den känner inte till de andra product line. Alltså måste den göra det. Principen för det här kallas för information expert. Den som har informationen som krävs för att utföra en uppgift bör också vara den som utför uppgiften. Vår viewcard är den här uppe, va? Den har också informationen som krävs för att utföra uppgiften. Eftersom vi precis gjorde det, eller hur? Men den har det genom den där relationen. Är ni med? Den kan liksom, ja, jag kan använda den här relationen till utföraren. Därför tycker jag att det känns som en bättre idé att lägga det i modellkart. Så. Sum. Det sum sek. Känns det som. Public function get some sec. For each. Ja, vad hade vi våra produkter? Jo, i någon form av product line array. Den där, va? Kommer åt dem. I den så ligger det product line objekt. En product line har en amount. Och sen har jag faktiskt en get product, men jag hade kunnat få ut priset, men sen har jag ju redan en get total set där, så att jag ber om det här. Så. Faktiskt kanske ska skriva get sum in sek. Och det var inte int, utan det var float vi körde med. Kostar mer. Det är för att när jag laddar om saker och ting så finns ju det här med uppe i URL:en. Så varje gång jag laddar om så köper jag en ny banan. Så. Det där upplever vi kanske som ett problem, eller vad säger ni?
En gång till. Vi säljer ju mer då. Vi säljer mer, ja. Så. Eller så går vi back. Eller så går vi back. Är det för att den ligger i get? Ja, precis. Det är för att den ligger i get här nu. Men om vi hade lagt den i post istället och vi trycker F5, då frågar webbläsaren oss, vill du verkligen posta den här skiten igen? Har ni varit med om det? Så vi kommer ha samma problem med post. Bara att det inte syns i adressfältet. Det är bara att det inte syns i adressfältet, precis. Och jag, i det här fallet så tycker jag att det kan vara bra att det syns i adressfältet. För om någon annan kan lägga en köplänk på sin webbsida, det verkar ju rätt schysst. Så kan användare komma in till vår sajt via någon annans sajt och liksom, okej, du har faktiskt köpt den här produkten, den ligger i en varukorg, du kan liksom få den. Ja, så hur löser man det här? Kan vi köra redirect efter produkten i korgen och ta bort själva queryklängen? Vi kan köra redirect efter produkten i korgen och ta bort den här prylen. Precis. Men det första vi gör, det är att men vi måste kunna hålla reda på att vi har gjort det här på något sätt. Vi måste tala om att det här problemet finns. Och det här problemet, det är två olika grejer. Dels kan det vara ett krav faktiskt som kommer till. Vi ska göra det lättare för användaren att inte göra fel på vår sajt. Max 3 bananer. Alternativt så säger vi att nej, men det här ingår på något sätt i något av kraven som fanns tidigare. Och så lägger vi till ett testfall som visar att det här verkligen finns nu. Så jag tycker nog att testfall känns lämpligt. Och jag ser genast att vi måste bugfixa det tidigare testfallet här. Don't buy on reload. Och vi tar byproduct 1.2, känns som en och efter det reload page with F5. Only one product in vår cart. Så, det är kanske inte världens bäst formulerade testfall, men jag förstår vad det innebär. Så innan jag går bort till din lösning där borta, så behöver jag ha ett testfall som berättar för mig att när jag ska testa den här applikationen, så vet jag om jag lyckas eller om jag inte lyckas med det. Så. Det är lite, jag är ju ganska mycket åt testdriven utveckling så där. Och jag tycker det är rätt skönt för att del av utvecklardokumentationen finns ju här i de här testerna. Så att när du tar över min kod och skapar världens mest köpstarka webbshop utifrån den, så kan du ta över den koden och du kan testa den koden när du har gjort förändringar i den, så att du fortfarande känner dig säker på att den fungerar. Så, det är väl anledningen till det. Och vi kan väl testa det där då. Ta bort den. Trycker peach. Ja, i stort sett fungerar det. Vi hade redan en varukorg från början här. Whatever. Andemeningen är testet i alla fall utfört och vi ser att testet misslyckas. Så. Då ska vi ta och lösa problemet. Här nere någonstans så har köpet genomförts. Och user buys product, vi hämtar ut produkten, vi lägger till produkten i karten. Eventuellt så sker det ju ett felmeddelande här också. Och frågan är vad som ska hända om
Ja, just det, det bör nog inte ske ett fel med det. Så här nere kanske skulle vara en bra ställe att hantera det här på dem. Så. Så här funderar jag på att göra det på. Så. Det vill säga att det första jag gör är att jag gör en logisk lösning. Så jag vet om sidan behöver laddas om eller inte. Och sedan, här nere nämligen, så genererar jag utdata som jag har dokumenterat så överflödigt. Och om jag ska ladda om sidan behöver jag inte generera den här utdatat. Är ni med på det? Det finns ju ingen anledning till att generera det utdatat som jag gör här nere, den här produktlistan och kartan och det. Det finns ingen anledning att generera den HTML:en om allt jag tänker göra är en header location redirect. Så att det kommer skicka tillbaka någonting till användaren som innehåller en header som heter location och som anger den nya URL:en. Och då kommer användarens klient att be om sidan direkt igen. Då fanns det ingen anledning. Han kommer inte ens visa upp den där källkoden. Eller HTML-koden som jag genererat. Så ur prestanda synvinkel så känns det som att ja, då kanske det är bättre att if reload så gör någonting else Var ni med på den tanken där om att det inte är någon idé att generera massa HTML? Så. Sen är ju frågan då, okay, hur gör jag rent spontant så när jag ska ladda om en sida? Och det jag ska göra är en header location. Jag är faktiskt lite osäker på vad jag behöver skriva här. Så jag kommer bara testa mig fram eftersom jag inte vet hur den här head location riktigt funkar. Om den funkar med ett frågetecken där. Kan jag ange en sån URL? Eller måste jag veta precis den URL:en som jag vill ha? Kan jag ange liksom index.php? Så jag tar och provar det först. By Peach. Det verkar det funka. Kanske inte ens behöver ha det här lilla frågetecknet där. Så by banana, jag har bara 3 bananer. Jag får 4 bananer nu. Om jag trycker F5 nu så får jag inga fler bananer. Okej, det finns ett problem med det här. Och det är att header är en HTTP-header vad vi sätter. Ni kommer ihåg HTTP-protokollet hoppas jag från föreläsningen. Och det kan ni ju utan till. Och då vet ni att det är ju någonting jag skickar från min applikation ner till klienterna. Det som står, strängen som jag skrivit här, är någonting jag skickar från applikationen ner till klienten. Varför får den strängen inte finnas i min controller? Man kan få fler sidor än man kanske har fler sidor än index.php så att okay, vi får någon form av beroende mellan namnet index.php och den här kontrollen. Stämmer bra. Mer? Kan väl råka ut för att de redan har skickat så smäller. Headers already sent. Ja. Våra headers kanske redan har skickats. Det bör de inte ha gjort då, ifall jag har konstruerat som jag har gjort här nu med att jag genererar ut data efter hantera in data. Men det stämmer, man kan få det problemet. Största problemet här är att det här är utdata och utdata hanteras i nu samstämmigt kör. View! Precis! Utdata hanteras bara i view. Så det här måste någon vy ha hand om. Sen är frågan, vilken vy ska handla om det?
Eftersom vi är lata och ingen annan vi gör någonting liknande än så länge. Vi skulle kunna använda product list view. Vi skulle kunna använda cart view. HTML page. Kanske, ja, det har ju inte riktigt med liksom, det är mer att det bodyn på det där. Eventuellt skulle jag kunna ha en navigationsvy som hanterar det här. Det tyckte jag lät lite trevligt. Så, eller någon form av router. Begreppet router finns i en del POP-ramverk. Så jag tror faktiskt att jag ska kalla det för navigation view. För jag tycker att navigation är ju vad det här handlar om. Vi navigerar till en annan sida. Reload to main page, reload to front page kanske. Nu tog jag ett beslut till. Det ska finnas ett objekt av klassen Navigation View som jag inte har hittat på än, så att säga. Den ska ligga i som en medlemsvariabel, precis som de andra. This navigation view, det kommer new view. Kopiera kod vilt. Dokumentera att det finns en egen medlemsvariabel som heter så, som är privat, som är av typen navigation view. Skapa den där. Det betyder att jag kommer behöva en sån fil, va? Den ska inte heta så, utan ska heta med stort N. Det är verkligen, jag hade litet N där nere. Det finns någon auto-completion i. Och den kanske inte behöver... Nu när jag ser här uppe så säger jag att ah, men nu finns ju view i samma mening två gånger. Känns lite onödigt, va? Navigation kanske var ett bra namn. Och variabeln behåller jag det. Eftersom det är så otypat och hemskt. Ja, men det där det kan jag nog köpa. New file, spara den som jag får frågan, vad lägger man saker som varken är controller, model eller view? Alltså, ja, definitionsfråga, kan någonting finnas utanför model, view och controller? Det finns vissa saker som kanske används från alla tre klasserna. Eller alla tre komponenterna. Till exempel logging. Och den kanske ligger i någon form av gemensamt logging namespace. En sån här loggningsfunktion som loggar till databasen. Till exempel. Skulle kunna lägga ett eget namespace. Som du kanske delar mellan olika projekt. Du kan ju ha namespaces som är unika för olika typer av komponenter som du vill ha. Till exempel skulle ni kunna ha... Ni skapar ett login-system. Har ni märkt det? Nej. Då kanske grund-namespacet är login. Och sen har ni model, view och controller som under-namespaces av login-namespacet. Är ni med? Man kan alltså ha namespaces i varandra. Så om det här har varit en del av login så hade det kunnat vara så. View. Login-view ligger den här i. Men det ska bara vara view i det här fallet. Class navigation. Den skulle ha en metod, om jag inte minns fel. Och den metoden hette någonting reload to front page. Navigation view. Public function reload front page.
kanske till och med hade det där som fungerade redan. Den va? Inte har någon bortkommenterad kod kvar, eller hur? Så. Vi har fortfarande det där lilla beroendet mellan index.php och själva index.php och strängen här då. Det finns sätt att lösa det på i PHP, men jag tycker det är lite sådär introspektion. Navelskåderi, hur man löser det här. Men i server, så server, den här globala variabeln, så ligger alla olika vilket skript det var som anropades och sånt där. Jag rekommenderar egentligen att ni bara har en enda sån här landningssida i er applikation. Och den heter antagligen index.php, så att vissa har ju default.php. Testar om den här applikationen. Source Navigation View failed to open screen. Den heter inte Navigation View. Det betyder att jag har glömt att spara den här filen. För jag hade faktiskt required just Navigation nu, men jag hade bara glömt spara den. Så, vi laddar om den. Köper en page. 8 peaches, 48,64 kostar de. Jag kan ladda om sidan och jag har löst problemet. Har ni märkt, för jag misstänker att den är en del av er share head location i login-lösningen nu. Visst gör ni? Några stycken av er. Ett problem där kan jag tänka mig har varit feedbacken. Är någon som har haft problem med feedback som försvinner? Vad menar du? Det vill säga att felanvändarnamn och lösenord till exempel försvinner. Eller inloggningen lyckades inte. För om jag nu bra musik tackar vi för. Om jag nu hade genererat någon utdata här, låt säga här uppe. Gud förbjuder att man gör echo i en controller. Foo. Så den utdatan hoppas jag att vi inte kommer se. Det gör vi inte heller eftersom vi laddas om, va? Så den utdatan genereras. Men sen laddar jag om sidan och då är den borta. Vi kan visa det genom att i vår navigation view så stänger jag av den här header relocation. Så, jag köper en sån och där kommer den foo ut nu, va? Så det här skickas ju ner först tillsammans med den här header location. Så genererar jag meddelanden när väl händelsen skedde, så är de meddelandena borta när jag laddar om sidan igen. Är ni med? Det vill säga att för att den låg i control. Inte för att den ligger i controller specifikt, utan för att det är olika HTTP-anrop. Så, vad är det egentligen som händer här? Jo, vi har en server som ser ut lite röd och fin. Så har vi klienten här nere. Han ber om att buy Apple eller någonting. Eller hur? Första anropet. Vi svarar med den här utdatat. Foo. Tillbaka kommer det. I den där echo. Eller hur? För du har köpt produkten. Sedan, förutom foo då, när jag slår på. Nej, jag vill inte stänga det bläckor. Kan jag bara allt tabba mig bort från det? Oh, skit i det. Ja, men så från det. Och bra. Det vill jag ha kvar. När jag har den här header så följer ju den header med ner också. Med den där foo. Foo
plus header. Chrome, eller webbläsaren som vi använder i det här fallet, reagerar på den här header, byter URL och ber om den. Så han gör en ny get här då. Här var det by. Utan by då. Och får ett nytt, ny fin sida ner utan foo. Eftersom köpet inte har skett i den här andra HTTP-requesten och responsen. Så, hur löser vi det här problemet? Vi skulle kunna skicka med en kaka här också. Foo and cookie. Och i den kakan så står det att okej, nästa gång om jag får den här kakan tillbaka, den här kakan kommer följa mig upp här igen då. Så skulle jag kunna be om att okej, om den kakan kommer, då visar jag det felmeddelande som står i kakan. Är ni med? Så här har vi i den kakan så står det foo då. Foo står alltså för att du lyckades köpa en produkt, grattis. Eller någonting sådär. Den kakan följer med upp här. Här uppe så visar jag då foo. Så, jag har fått kakan in, jag visar det som står i kakan för användaren. Det är ett sätt att hantera det på. Det andra sättet är att när det här första anropet sker så trycker jag upp någonting i session. Lägger en plats i session. Messages, någonting sånt där. User messages. Och när andra anropet kommer in så tittar jag, finns det någonting där? Ja, det finns det. Då låter jag det meddelandet följa med. Det. Så. När vi utvecklar webbapplikationer måste vi hela tiden ha HTTP-protokollet med i åtanke när vi skapar vår lösning. Särskilt när vi har den här header location. Och det är ganska så vanligt att man har buggar där buggarna bara visas så att säga, eller aldrig visas upp egentligen. Så det kanske är felmeddelanden som sker här nere också. Men sen sker den header location så vi ser aldrig de felmeddelandena. Ah, logging. Ska ni tänka då? Det var allihopa hade glömt, eller hur? Vadå, om du loggar det där till en fil eller på ett mejl? Om du kollar liksom, blir det någon fel? Då skickar vi. Precis. Så då blir det på något sätt så här, if no error, header. Mm. Visst, man skulle kunna bara göra header location ifall man inte har genererat några fel. Så, okej. Vilken av de här lösningarna ska vi göra? Jag tycker det känns som att med den här sessionshanteringen skulle vi kunna prova oss på då. Så. Hur gör vi det då? Hur jobbigt det här blev. Vi vill göra en reload. Vem är det som ska visa meddelandet att vi har köpt en produkt? Ska det stå i kartan eller ska det stå i produktlistan? Kartan känns rätt. Vill man ha ett successmeddelande, du fick den här produkten i din kart. Grattis till ditt bra val. En tomat. Ja, men det känns ju faktiskt som att det skulle kunna funka. Så. This cart view add by success message. Så. Cart view. Där är du. Public function add cart success message. True, kanske. Lagra undan. Okej, det har kommit ett sånt.
kopierar den. Vad får vi då för någonting? Ett strängberoende till den platsen där jag kopierar in den. If. Ett strängberoende mellan där uppe och här nere. Jag sa att det var någorlunda okej ifall vi har det inom samma fil. Tycker jag att det är jobbigt i samma fil, skapar en private static. Men undviker att ha beroende till andra filer. Om den finns, if this set ska vi ha dem. Punktlika med. Grattis till ditt köp. Kommer göra dig gott. Så. Floskler är gött. Och då kommer det med i HTML där. Och det känns så rätt okej. Okay. Det är lite så att vi gör en ful variant för att vi ska få någon form av radbrytning. Okej, vi provar det. Bye banana. Det kommer inte ut gjort då. Då undrar jag om byproducts inte sparar. Grattis till ditt köp, det kommer göra det gott. Och vi har index.php. Nu kommer ju, när jag laddar om den här, så kommer det stå grattis till ditt köp igen. Eller hur? För nu ligger det kvar i session där och det kommer ligga kvar där tills vi stänger webbläsaren eller plockar bort sessionskakan. Så, för att få bort den. Cart får vi. Så kör jag en unset på den platsen. Och något liknande tänker jag mig att ni gör när ni loggar ut era användare. Ni kör unset. Jag hade kunnat köra session destroy här. Men det känns ju lite illa, va? För låg inte fler saker i vår session någonstans? Hade jag inte en cart som låg där resten av produkterna? Försvinner de. Då försvinner de också. Så bättre att bara ta bort den platsen som är där. Vi har ju nu plötsligt infört ett beroende från just den här vyn till sessionen också. Och finns inte sessionen så känns det som att då ska den här, vi få ett felmeddelande att okej, det borde nog faktiskt fixa det här. Så jag kör assert is set session. Där också. Ja, vi ska testa att det hela fungerar. Vi köper en peach. 12 stycken. Laddar om sidan. Ingen utdata. Så vi har fått ett meddelande. Fantastiskt. Känner ni er pigga? Någorlunda. Jag tror att vi nästan kan nöja oss så. Yes, det gäller att få färdigt den här labben nu. Jobba hjärnet. Jag vet inte riktigt, har vi någon, finns det bara examinationstid eller har vi någon handledningstid den här veckan? Handledningstid imorgon. Se till att ha kodat ordentligt mycket så att ni har de där frågorna som ni behöver ha svar på då. I handledningstiden så att ni kan få färdigt. Är det panik för någon av er? Lite. Gott. Så, tack så mycket. Grymt jobbat hörni. Rent sådär spontant så känns det rätt hyfsat i kursen än så länge från min synvinkel. Om ni inte känner så, så vill jag att ni talar om det. Så att vi kan liksom förbättra de sakerna som behöver fixas. Yes. Ha det bra hörni.